är därmed avslutad. Kammaren går vidare med att debattera svaret från statsrådet Per Bolund, Miljöpartiet, på interpellation nummer 330 av Lars Bäckman, Moderaterna, om riktlinjer för utbyggnad av vindkraft. Ordet går först till statsrådet Per Bolund. Varsågod. Tack så mycket, herr talman. Lars Bäckman har frågat mig om jag avser att ge Boverket ett uppdrag att vägleda i hur en vindkraftsutbyggnad kan ske utan negativ påverkan avseende buller, psykosocial livsmiljö eller andra faktorer som har en negativ påverkan på de närboende. Lars Bäckman har vidare frågat mig om jag anser att det inte krävs ett uppdrag till Boverket, om jag då avser att förändra fler delar i Boverkets uppdrag som har liknande frågeställningar. Slutligen har han frågat mig om jag och regeringen avser att vidta åtgärder för att förbättra den lokala demokratin så att kommunernas inflytande och påverkan stärks rörande vindkraftsutbyggnad i Sverige. I mitt svar på en liknande fråga från Lars Bäckman nyligen har jag informerat om att Naturvårdsverket i december 2020 har publicerat en vägledning om buller från vindkraftverk. I denna finns en genomgång av den allmänna kunskapen avseende buller från vindkraftverk och gällande riktvärden, men också en vägledning för åtgärder i syfte att minska bullret från vindkraftverken. I nuläget gör jag bedömningen att ytterligare vägledningar inte krävs. När det gäller frågan om jag avser att förändra fler delar i Boverkets uppdrag som har liknande frågeställningar ansvarar Boverket enligt sin instruktion för att vägleda kommuner och andra när det gäller hur hänsyn bör tas till buller och andra hälsofrågor vid planering för och byggande av bostäder enligt plan- och bygglagstiftningen. Angående vad jag avser göra för att stärka den lokala demokratin när det gäller vindkraftsutbyggnad i Sverige har regeringen tillsatt en utredning om ökad förutsägbarhet vid miljöprövning av vindkraft. Utredningen berör den kommunala tillstyrkan av vindkraft enligt miljöbalken. Jag vill inte föregå utredningens slutsatser. Tack. Ordet går till interpellanten Lars Bäckman, Moderaterna. Jag kan också meddela att David Josefsson, Moderaterna, och Kjell Jansson, Moderaterna, har anslutit sig till debatten. Lars Bäckman, varsågod. Tack, herr talman, och tack statsrådet för svaret. Herr talman, det sker en kraftig utbyggnad av vindkraften i Sverige, vilket påverkar väldigt många människor som bor i de områden som berörs. Och det rör sig om såväl den psykosociala livsmiljön som buller. Den som har valt att bo vackert, kustnära, har naturligtvis gjort det för att det är där man vill bo. Tänk dig, talman, att man har flyttat till Söderhamn. Man har köpt ett rött hus med vita knutar. Man vill njuta av ljudet av havsbrisen. Man vill njuta av den vackra utsikten över havet. Och helt plötsligt får man reda på att det ska bli en vindkraftsverk efter hela den vackra, fina kusten. Herr talman, det betyder att livsmiljön för de som berörs av det här påverkas väldigt, väldigt negativt. Och då kan man tycka, och det är därför jag ställt den här interpellationen, att en bostadsminister i ett parti som har ett namn som börjar på miljö och slutar på partiet skulle ta hänsyn till hur människor påverkas av en kraftig vindkraftsutbyggnad. Och jag kan bara beklaga att bostadsministern inte delar min uppfattning om att man borde studera och man borde ta mer hänsyn till hur människor påverkas. För den som läser hela Hälsingland så kan man läsa förra veckan om en man som bor i Hälsingland som beskriver de mycket, mycket svåra konsekvenser som det betyder för hans livsmiljö att man har fått en vindkraftspark bredvid sig. Det är en väldigt, väldigt, väldigt stor bullerpåverkan. Han beskriver väldigt gripande i den tidningsartikeln hur hela livet har blivit förändrat. Hur han bor i skogen, hur han bor naturnära, hur han vill höra kvittret från fåglarna och helt plötsligt har hans livsmiljö totalt förändras. Vi kunde läsa igår i Gävle Dagblad där boende i Sandviken är närmast panik över att deras livsmiljö ska påverkas. Deras livsmiljö ska påverkas. En av kvinnorna som intervjuas i tidningen säger att ja, det här blir ju som att bo bredvid Tivoli. Att bo som bredvid Tivoli. Vi har sett tidigare också hemma i Gävleborg hur det har lossnat propellerblad från vindkraft som har flygit iväg hundratals meter. I det läget, herr talman, så hade man ju önskat en ödmjukhet från bostadsministern. Vill man vara en bostadsminister för hela Sverige, alla boende,
även i de orter och regioner som berörs av vindkraftsutbyggnad, då måste man naturligtvis ha hänsyn till hur människor påverkas. Och bostadsministern har en expertmyndighet, nämligen Boverket, som i många sammanhang är behjälplig till kommuner, behjälplig till marknaden om olika saker som berör byggnation, eller det mesta faktiskt. Och det är klart, då blir jag väldigt förvånad, herr talman, om att bostadsministern inte anser att Boverket ska ha synpunkter och vägleda kommunerna hur den psykosociala livsmiljön påverkas för de som berörs av vindkraften. Det vore ju rimligt att den som berörs av en vindkraftsutbyggnad faktiskt har stöd från oss förtroendevalda. Har stöd för att inte få sin livsmiljö förstörd. Den här personen som bor i den här vackra, fina stugan, ett rött hus med vita knutar, som har valt att bo för att se det vackra havsutsikten, vill alltså inte se sin livsmiljö förstörd. Så jag skulle vilja, som sagt, ställa frågan: varför vill bostadsministern inte ge ett uppdrag till Boverket? Tack. Tack. David Josefsson, Moderaterna. Tack så mycket, herr talman, och tack Lars Bäckman för en relevant interpellation. Jag gick upp i talarstolen för jag vill berätta om just en sån här situation i min hemstad Göteborg. Jag vill berätta om ett av Sveriges vackraste kulturlandskap, Göteborgs södra skärgård. Här finns en enastående natur och små skärgårdssamhällen som alla har sin unika karaktär. Här bor 5000 permanentboende och det finns ett dynamiskt näringsliv inom såväl rederi som besöksnäring. För några år sedan stod här en 15 år lång kamp mellan ett kommunalt energibolag och invånarna om att bygga en gigantisk vindkraftspark i Hakefjord. Den politiska ledningen för Göteborgs Energi, för övrigt partikamrater till statsrådet, ville bygga 14-16 verk med en höjd på mellan 144 och 182 meter. Och det är för jämförelsens skull nästan i samma höjd som Sveriges högsta byggnad, Turning Torso. Invånarna i södra skärgården tillsammans med en rad naturvänner gick ihop för att försöka stoppa planerna med hänvisning till sin boendemiljö och de natur- och kulturvärden som riskerade att skadas. Trots att tusentals personer engagerade sig och frågan till slut gick till domstolsprövning så vek sig inte det kommunala energibolaget. Det var först efter att mark- och miljödomstolen sagt nej och mark- och miljööverdomstolen inte gett prövningstillstånd som befolkningen i södra skärgården kunde pusta ut. Men vindkraften i Hakefjord stoppades aldrig med hänvisning till befolkningens åsikter eller med omsorg av deras boendemiljö. Den stoppades inte ens med hänvisning till att natur- och kulturvärden skulle skadas. Anledningen till att parken inte fick tillstånd var för att man ville anlägga verken på förorenade muddermassor. Ett bygge där hade, som lök på laxen, kunnat innebära en miljökatastrof för fisk och bottenliv i havet utanför Göteborg. Herr talman! Jag har inget principiellt emot vindkraft, tvärtom. Att uppföra vindkraftverk där de ger minimal miljöpåverkan kan tillsammans med solkraft vara ett komplement till en energimix bestående av i huvudsak kärnkraft och vattenkraft. Men det förvånar mig att statsrådet visar så lite intresse av att införa skyddsmekanismer för natur, kultur och rekreationsvärden och boendemiljö som de i Göteborgs södra skärgård. De 5000 invånarnas boendemiljö kan inte viftas undan som ett särintresse. Och det är för mig obegripligt att det inte finns några nationella riktlinjer som vägleder kommuner i hur de ska förhålla sig till utbyggnaden av vindkraftsverk i känsliga områden. Och jag instämmer därför i Lars Bäckmans frågeställning, herr talman. Varför är statsrådet inte beredd att ge Boverket ett sådant uppdrag? Varför är inte statsrådet intresserad av att skydda boendemiljön i våra kustområden så att de inte förstörs när man bygger ut vindkraften? Tack. Tack. Kjell Jansson, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr talman. Och statsrådet Bolund. El är en förutsättning för att samhället ska fungera idag. Det finns en ambition, och jag förstår, att 30% ska vara kärnkraft tills vidare och 30% vattenkraft och 30% i princip då vindkraft. Och det är en brutal utbyggnad som pågår. Precis som Lars Bäckman har tagit upp här i interpellationen så delar det samhällen. Det blir väldigt stökigt. Många blir förbannade på det här och osams med sina grannar för och emot.
Det klyver samhällen. Det förpestar också miljön, de här vindkraftverken. Det är inte särskilt vackert att se de här. Apropå Miljöpartiet, borde vara lite mer rädd om naturvärdena. Det är i alla fall jag som moderat rädd om naturvärdena och äganderätten. Tycker statsrådet Bolund att det är förnuftigt att lokalisera dessa verk periferit, långt ifrån stomnäten? Långt ifrån stomnäten. Vindkraften är mycket ineffektiv jämfört med kärnkraft och vattenkraft. Det är... Nu slår kylan till i Sverige. Vad händer då? När det är kallt så blåser det väldigt sällan. Då står de här still. Då köper man istället brunkol ner från Polen. Är det miljövänligt? Herr talman, är det miljövänligt, tycker statsrådet Bolund, att köpa brunkolsel från Polen? Istället för att ha kärnkraft och stänga Ringhals och köpa brunkolsel. Tycker statsrådet att det är bra? Varför vill inte regeringen starta upp Ringhals och bygga ett nytt verk? Det behövs alltså två kärnkraftverk i Sverige till för att ha ordentligt med ström som försörjer. Jag kan bara referera till min valkrets i Täby, Arninge, så vill ICA bygga en ny Maxi-butik. Då svarar Vattenfall, vi kan inte garantera elförsörjning till er. I Täby 2021, i Stockholms län, kan man inte garantera att det finns ström till en ICA-butik. Då har energipolitiken fallerat, vill jag hävda. Det mest miljövänliga, det är kärnkraft. Det är direkt nollutsläpp. Totalt nollutsläpp. Det finns också stora planer. Redan nu bygger man mycket elbilar. Det ska sättas upp laddstationer. Och man pratar om att elektrifiera vägar. Jag vill fråga statsrådet, hur ska man få energi till allt det här? Hur ska man klara av det när man inte kan bygga en ICA-butik i Arninge? Statsrådet är skyldig svaret här i kammaren. Det känns som att Miljöpartiet driver plakatpolitik istället för att man driver en rationell politik. Och visst kan man ha lite vindkraft som komplement, men man kan inte bygga Sveriges elförsörjning på det. På en elförsörjning på någonting som står still och inte ger någonting när det inte blåser. Tack, herr talman. Tack, statsrådet Per Bolund, Miljöpartiet. Varsågod. Ja, tack herr talman. Det är ju intressant att se hur en interpellation snarare utvecklas till att bli en moderat kampanj mot vindkraften. Och det verkar som att det finns något av en strategi från Moderaterna att motarbeta, ifrågasätta, kasta grus i maskineriet, stoppa en utveckling av en energislag som är förnybart, som leder fram till att vi också kan nå riksdagens mål om att vi ska ha 100% förnybar elproduktion och som också är regeringens mål. Och det är ju förvånande. Man brukar höra från Moderaternas håll att man inte motsätter sig några energislag som inte ökar klimatpåverkan. Men nu hör vi alla vad det är som ligger i korten. Skulle det vara så att Moderaterna får leda nästa regering, ja då kommer vi få en utveckling där man slänger in besvär, man stoppar, man hindrar, man backar utvecklingen. Och det är någonting som är väldigt, väldigt oroande, måste jag säga. Och jag tror inte att någon som hörde de sista tre talarna inte hör att det finns en kampanj som nu pågår, där man ifrågasätter med också felaktiga argument. Vi vet alla, och det kan statistiken visa väldigt tydligt, att vi har ett historiskt elöverskott. Det är ett överskott som vi inte har sett på många, många år. Och som motsvarar inte bara ett, utan ett antal Ringhalsreaktorer. Så att det skulle vara en brist på el är helt enkelt en fullständigt felaktig beskrivning. Vi ser tvärtom hur vindkraften nu ökar väldigt mycket i Sverige. Sverige ligger i framkant internationellt när det gäller att faktiskt använda vår egen strömmande energikälla, vinden. Och därmed också bli mer självförsörjande på elförsörjning. Till skillnad från till exempel kärnkraften som fortfarande är beroende av import av uran från bland annat Ryssland. Så får vi här en energislag som faktiskt beror och använder våra egna inhemska energikällor.
De senaste åren har det investerats 100 miljarder kronor i svensk vindkraft. Och det är ju såklart en fantastisk investeringsutveckling som ju självklart leder också till många nya företag, arbetstillfällen, inte minst runt om i hela landet när vi nu bygger ut en grön och hållbar energikälla. Jag oroas, måste jag säga, över Moderaternas inställning i den här frågan. Det är ju väldigt tydligt, vilket jag också sa i mitt interpellationssvar, att vi har ansvariga myndigheter som har ett ansvar för boendemiljö och för hälsa för svenska medborgare. Och när det gäller buller så är det väldigt tydligt Naturvårdsverket som är den ansvariga myndigheten och som också hela tiden tar fram rekommendationer och också underbygger dem med vetenskap, forskning, kunskap, vilket Moderaterna kanske inte har som sin starka gren om man lyssnar på tidigare debattörer. Här har Naturvårdsverket också så sent som i december tagit fram riktvärden och kommit med nya analyser där man har riktvärde på 40 decibel ekvivalentnivå och man har gjort en genomgång av forskningsläget när det gäller störning från vindkraftsbuller och det baseras också där på att Naturvårdsverket tycker att 40 decibel är ett väl avvägt riktvärde. Och det här har också förtydliganden precis nyss gjorts kring var riktvärdet ska tillämpas och under vilka driftsförhållanden det ska gälla. Det man undrar över är ju då, Moderaterna brukar ju också säga sig att man inte vill ha en onödig administration, att man inte vill ha för mycket regelkrångel. Menar Moderaterna på allvar att vi ska ha två olika statliga myndigheter som ska göra samma sak? Två statliga myndigheter ska göra analyser av forskningsläget. Två statliga myndigheter ska analysera hur bullret från vindkraftverk påverkar människor i omgivningen och boende. Eller kan man kanske även från moderat håll förstå att myndigheter i Sverige faktiskt kommunicerar med varandra och att de resultat som tas fram av Naturvårdsverket också faktiskt kommer Boverket bland annat till godo? Tackar. Tack. Lars Bäckman, Moderaterna. Tack, herr talman. Ja, vi kan ju alla notera den totala brist på empati som bostadsministern visar. Med alla de tiotusentals människor, kanske hundratusentals människor som berörs av den kraftiga vindkraftsutbyggnaden i Sverige som uteslutande sker bland annat med kinesiska företag. Och det är klart, jag delar Kjell Janssons oro över att Sveriges energipolitik ska vila på en kinesisk diktatur som då kommer att styra svensk energipolitik. Jag beklagar det. Men herr talman, den här interpellationen handlar alltså inte om den kinesiska diktaturens investeringar av vindkraft i Sverige, utan det handlar om hur människor berörs. Människor av kött och blod. Det handlar om den man i Hälsingland som väldigt gripande beskriver konsekvenserna av den kraftiga vindkraftsparken, den stora vindkraftsparken som byggdes bredvid honom. Han beskriver väldigt gripande hur han börjar mäta ljudnivåerna vid sitt hus, först med en app i telefonen och sedan med mer avancerad utrustning som han lånade av kommunen. Hans mätningar visade på en decibeltal på 48 decibel, 8 decibel högre än de tillåtna 40. Och eftersom skalan är logaritmisk så innebär det att ljudstyrkan fördubblas varje gång decibelvärdet ökat med 3. Tänk dig, herr talman, att du hade det här huset. Du kunde sitta på en stol på altanen. Du kunde njuta av fåglarnas kvitter. Du kunde höra susen i träden. Och den här mannen beskriver det han hör nu är en bullrande vindkraftspark. Jag delar statsrådets uppfattning. Det sker en kraftig utbyggnad av vindkraften. Men man måste också respektera de människor som berörs. Den familjen som bor i Söderhamns skärgård, som har valt att bo där. För de vill bo vackert. De vill bo naturnära. De vill se den vackra kusten. De vill alltså inte bo vid Tivoli. Det är det den här interpellationen handlar om. Och det är därför jag menar att Boverket måste också ansvariga myndigheter ta hänsyn till den psykosociala livsmiljön. Det finns företrädare för ett parti som har nämnt klimatdiktatur och att man ska köra över befolkningen. Och det var till och med någon ledande miljöpartist som talade om att om han fick makten så skulle han avskaffa demokratin. Jag delar inte den uppfattningen. Jag menar alltså att de människor som berörs av den här vindkraftsutbyggnaden måste ha ett väldigt, väldigt stort inflytande. Och jag blir bekymrad, herr talman,
när till exempel Gävle kommunfullmäktige använde sitt veto. I sann demokratisk anda så är fullmäktige alla företrädare för fullmäktige Gävle demokratiskt valda och man utnyttjar det kommunala vetot. Vad blev då svaret från bostadsministern och regeringen? Jo, man vill försvåra och förhindra det kommunala vetot. Det är därför jag har ställt frågan, hur vill ministern öka det kommunala inflytandet? Som gör att de människor som berörs av den här frågan kan göra sin röst hörd. Göra sin röst hörd lokalt i den kommun och det område som berörs. Den här interpellationen handlar så inte om för eller mot vindkraft, precis som David Josefsson sa. Utan det handlar om hur ska vi stärka det lokala inflytandet så att inte den psykosociala livsmiljön förstörs för de nu som berörs av vindkraftsutbyggnaden. Och problemet nu är ju att där elbehovet är som störst, där byggs det väldigt lite vindkraft. Medan livsmiljön förstörs för alla de människor som bor på landsbygden. Så därför frågar jag bostadsministern, hur vill ministern stärka det lokala inflytandet? Tack. Tack. David Josefsson, Moderaterna. Slutanförande. Tack så mycket, herr talman. Sagan om vindkraftsparken i Hakefjord fick ett lyckligt slut. Mark- och miljödomstolen insåg det orimliga i att bygga en vindkraftspark i förorenade muddermassor. Och idag styrs inte heller Göteborgs Energi av miljöpartister. Men frågan om etableringar av vindkraftsparker diskuteras runt om i vårt land. Som jag påpekade i mitt förra anförande så har jag inget principiellt emot vindkraft. Jag vet många markägare som har låtit föra upp vindkraftsverk på sin mark och därigenom skapat både värde, arbetstillfällen och energi i sin hembygd. Det har, som det oftast är när det handlar om enskilda markägare, skett med stor omsorg om närmiljön och grannars boendemiljö. Det jag efterlyser det är verktyg och riktlinjer för kommuner att också ta hänsyn till boendemiljö och natur- och kulturvärden när vindkraftsparker ska etableras. Särskilt när det handlar om offentligt ägda energijättar eller multinationella företag utan koppling till eller omsorg för bygden. Vindkraft ska vara ett realistiskt komplement i en övrigt välfungerande energimix. Inte ett ideologiskt slagträ i plakatpolitiken. Och därför borde det också vara en självklarhet med en tydlighet kring boendemiljön ska skyddas vid utbyggnad av vindkraft. Herr talman, tyvärr verkar frågan för statsrådet snarare handla om politisk prestige och en övertygelse om vindkraftens positiva egenskaper som gör att man helt blundar för dess negativa miljöpåverkan. Det är sorgligt, herr talman, och det visar återigen att miljöpolitik är alldeles för viktigt för att överlåtas till Miljöpartiet. Tack. Tack. Kjell Jansson, Moderaterna, slutanförande. Tack, herr talman. Jag kan inleda med att försäkra statsrådet Bolund att Moderaterna bejakar alltid ny teknik. Det är ingen diskussion om den frågan. Det har vi alltid gjort. Och vi är teknikvänliga, hela partiet. Elbrist eller inte, det är elbrist när man inte kan leverera el till en ICA-butik i Täby. Sen att det överskottar el sommartid, absolut, det är det. Och det beror också på vattenkraften när det har regnat mycket och så vidare. Så kan det vara, men det är också elbrist i Skåne, många gånger. Och då är alternativet att köpa brunkol från Polen. Anser statsrådet Bolund att det är miljövänligt? I min värld är det definitivt inte det. I min värld ska man starta Ringhals och bygga ett kärnkraftsverk till uppe i Forsmark och säkerställa att det finns el. Jag har en fråga till statsrådet Bolund. Avser statsrådet att upphäva kommunala självstyret vid etablering av vindkraft? Tidigare har statsrådet antytt det i pressen. Kommer statsrådet att förverkliga det? Herr talman, kommer statsrådet att upphäva det kommunala självstyret? Det är en oerhört viktig fråga, det är en principiell fråga. Och i synnerhet för mig som har varit kommunalråd i många år och vet vilket trassel vi har med staten. Och vet vilket trassel vi har med länsstyrelsen vi ska bygga. Och vet vilket trassel det är med länsstyrelsen med strandskydd och allting. Som alltid driver politik, statens myndigheter. Och kan inte göra avvägningen som lokala politiken klarar att göra.
Vad kommer statsrådet Bolund göra för att säkerställa el till Arninge? Vad kommer statsrådet göra för att säkerställa elektrifiering av vägarna? Vad kommer statsrådet göra för att säkerställa el till Skåne? Tack, herr talman. Tack. Statsrådet Per Bolund, Miljöpartiet. Varsågod. Ja, tack herr talman. Det var ju en fullkomlig explosion av misstolkningar och övertolkningar och feltolkningar och direkt vilseledande information som kom här från tre borgerliga moderata debattörer. Det är ju sanningen att vårt elöverskott i princip varje dag, i princip varje timma ersätter kolkraft i just Polen, Tyskland, Centraleuropa. Och det är någonting som vi är stolta och glada över och ska fortsätta att vara. Så att den låtsaslek som Moderaterna ägnar sig åt när det gäller svensk elproduktion är ju väldigt, väldigt överraskande, om jag uttrycker mig snällt. Det kan vem som helst som går in på svensk elstatistik se att det är så det ser ut. Det vill säga att vi har ett överskott på el över året. De allra flesta tiderna på året så levererar svensk el till till exempel Polen och Tyskland och ersätter där kolkraft. Det är ju också fullständigt felaktigt att säga att vi skulle på något sätt strunta i naturmiljön eller liknande. Det är ju också faller på sin egen orimlighet. Det jag säger och som jag hoppas att vi kan vara eniga om, det är att det är bra att vi har myndigheter som är ansvariga för precis det som interpellanten egentligen frågade om. Det vill säga, hur hanterar vi frågor om buller i svensk lagstiftning och i svensk tillsyn? Hur hanterar vi frågor omkring bygglov och den lagstiftning som gäller när man ska bygga nya fastigheter kopplat till buller? Vi har redan strukturer på plats. Vi har redan principer för hur vi ansvarar för de frågorna. Och att då komma i interpellationer eller i vaga påståenden och säga att vi inte tar de här frågorna på allvar. Ja, men vadå? Vill man då ha en ytterligare myndighet som ska göra samma sak? Är det det som är syftet? Det vill jag säga att det ställer sig inte regeringen bakom. Vi tror på att det är bra att ha en myndighet som är ansvarig för varje sakfråga istället för att på något sätt dubblera styrningen från statens sida. Jag trodde att Moderaterna stod bakom en sån princip också, men jag får uppenbarligen tänka om när det gäller det. Sen blir jag ju såklart provocerad, vilket också är meningen när det gäller demokratifrågorna. Jag har också varit kommunalråd och det är ju självklart fullständigt löjeväckande att ens antyda eller påstå att vi skulle på något sätt vilja inskränka det kommunala självstyret. Ingenting är mer främmande. Det är en fullständigt felaktig beskrivning och ganska provocerande. Vi har däremot tillsatt en utredning för att se över hur kommunerna kan påverka vindkraftsutbyggnad. Och det är ju för att det finns ganska stora problem med den modellen vi har idag. Ofta så är det så att det kommunala vetot kommer väldigt sent in i processen, vilket skapar osäkerhet självklart för den som ska bygga. Men också för de boende i kommunen som ju inte vet vilket beslut som kommer gälla förrän kanske sista sekunden. Det är också så att det många gånger har varit så att kommunerna har fattat ett beslut och sen vid ett senare tillfälle fattat ett annat beslut. Och det är klart att här kan Moderaterna så påstå att det alltid går emot kommunmedborgarna. Men jag kan väl också påminna om att det kan vara precis tvärtom. Kommunmedborgare kanske förväntar sig och tror att det ska bli ett nej, ett kommunalt veto mot vindkraftverket. När kommunen i sista sekunden bestämmer sig för att nej, vi säger ja, vi bygger vindkraftverket. Och det är just därför som vi också tycker att det är dags att se över det här regelverket och fundera över hur kan kommunerna och kommunmedborgarnas röst just göras hörd? Hur kan vi se till så att den kommer in tidigare så att man kan vara med och påverka mycket tydligare? Så det är inte så att vi kommer att ta bort ett kommunalt veto utan att ersätta det med någonting annat, och det är också väldigt tydligt från de direktiv som har getts till utredningen. Generellt i den här debatten så vill ju Moderaterna glömma bort kommunernas inflytande. Och där är det ju viktigt att påpeka, eftersom Moderaterna verkar vilja vilseleda den frågan, att det är kommunerna som har ansvar för planeringen när det gäller både placering och utformning. Det är kommunerna som har en översiktsplan där man pekar ut områden som lämpliga för vindkraft eller olämpliga för vindkraft. Och när kommunen tar fram en sån översiktsplan så ska man också samordna sig med grannkommunen. Och då har självklart också kommunmedborgarna möjlighet att påverka. Det är väldigt tydligt att Moderaterna nu har en kampanj mot vindkraftsutvecklingen i vårt land. Det oroar. Det är många arbetstillfällen som nu riskeras genom att den vindkraftsetablering som har tagit fart och som kommer att fortsätta om det får vara en progressiv grönröd regering som styr politiken, den är nu i riskzonen. Tack. Tack. Lars Bäckman, Moderaterna, slutanförande. Tack, herr talman. Ja, jag ska citera Gefle Dagblad igår. En boende då som kommer att beröras av en vindkraftspark eventuellt i Sandviken. Risk att det blir som disco på himlen. Och så beskriver Jenny Lundberg väldigt utförligt och omfattande hur hennes livsmiljö riskerar att förstöras. Och jag kan notera i den här debatten att bostadsministerns empati
med de som berörs av den här kraftiga vindkraftsutbyggnaden i Sverige är mycket begränsad. Det är landsortsbor som får sin livsmiljö kraftigt påverkad. Och det är klart, man kan ju undra varför bostadsministern inte vill ge sin egen myndighet Boverket i uppdrag att stödja kommunerna och andra med just planering av hur ska man ta hänsyn till människor som påverkas. Hur ska man ta hänsyn till att den som har valt att bo efter kusten i Gävleborg inte ska få sin livsmiljö påverkad? Jag tycker det är provocerande, herr talman. Jag kan inte förstå hur man kan representera ett parti som har miljö i sitt namn om man inte vill beakta hur livsmiljön påverkas. Det är bekymmersamt. Och när Boverkets generaldirektör var och besökte civilutskottet så ställde jag frågor. Har Boverket något uppdrag? Jobbar ni med de här frågorna? Hur livsmiljön, psykosociala livsmiljön påverkas av vindkraftsutbyggnad? Och det korta svaret var nej, vi har inte fått något sånt uppdrag i regeringen. Vi jobbar överhuvudtaget inte med den frågan. Och jag blir förvånad att Boverket inte får det uppdraget av regeringen. Men det kan ju vara så att det är så ideologiskt viktigt för vissa partier att man helt enkelt struntar i alla de hundratusentals människor som får sin livsmiljö påverkad. För man tycker den här frågan är så viktig. Och jag kan bara beklaga det. Och jag kan försäkra att med den nya moderatledda regeringen efter valet så kommer vi ta hänsyn till människors livsmiljö. Tack, herr talman. Tack. Slutanförande, statsrådet Per Bolund. Varsågod. Tack så mycket, herr talman. Jag tror att alla som har sett den här debatten har noterat att jag vid ett flertal tillfällen har sagt att ja, självklart är miljö i kärnan för Miljöpartiets engagemang. Och det gäller såklart både de globala frågorna om klimat, där vi vet att vindkraften är ett förnybart energislag. Men det gäller också de lokala förhållandena. Och jag har också varit väldigt tydlig med att det här inte är en fråga som inte finns på den statliga dagordningen, utan tvärtom. Det finns myndigheter som redan idag har ett utpekat ansvar för att just värdera vilken påverkan har buller på människors livsmiljö, vilken påverkan har buller på människors hälsa. Att Moderaterna i det läget av rent populistiska skäl uppenbarligen vill att regeringen ska dubblera ansvaret och se till så att alla fler myndigheter, kanske ska vara många myndigheter, kanske ska se till så att Post- och telestyrelsen eller Trafikverket också tar ett ansvar för bullerfrågor kopplat till boendemiljö. Jag tror att det är bra att vi faktiskt renodlar så att olika myndigheter har olika ansvarsområden. Och jag oroas av Moderaternas lättsinne när det gäller de frågorna. Men det kanske är så att lättsinnet gärna får gälla när det gäller vindkraft, men inte när det gäller andra frågor från Moderaternas del. Vi konstaterar att det pågår ett moderat kampanj mot förnybar energi i allmänhet, men särskilt mot vindkraftsutbyggnaden i vårt land. Det är som sagt än så länge 100 miljarder kronor som har investerats under de senaste åren i vindkraft. Vi brukar inte säga nej till 100 miljarder investeringar i vanliga fall eller ifrågasätta eller försöka att stoppa den utvecklingen. Utan det är ju såklart en fantastisk möjlighet för Sverige att vi nu får enormt kraftiga investeringar som ger möjlighet till energiproduktion, ger möjlighet till nya investeringar, ger möjlighet till nya företag, nya jobb runt om i hela vårt land. Och jag måste säga att jag oroas och jag tror att svenska folket också har anledning att fråga sig: vad skulle hända om Moderaterna får regeringsmakten efter ett maktskifte? Då kommer de här investeringarna att på olika sätt förhindras, stoppas och inte kunna gå fram längre. Jag tycker det var klargörande från den här debatten. Jag tycker att det är sorgligt att det är på det sättet. Men man kan lita på att Miljöpartiet kommer att fortsätta verka för en hållbar miljö, både globalt och lokalt. Tack. Tack. Därmed var debatten om interpellation nummer 330.